Hej allihopa, nu är Roger tillbaka med en ny video. Jag vet, lite sent. Jag bara väntar på att någon ska komma. Den som är... Det är som ni hör som låter. Att jag väntar på någon. Eller någon som sover, att den kan vakna när som helst. Att jag väntar på någon. Ska komma, guys. Yes! Oj, man, julkanter. Man, nu börjar julen närma sig. Jag ska tagga på spring julvideos. Mhm. Klockan är sen. Och jag väntar på den personen ska komma ut. Så jag kan gå och bara sätta henne. För jag måste sitta och vänta. Tills jag kan bara sätta henne. Jag undrar varför jag inte kunde sätta henne först. Och sen kan den du köper det. Så lång tid för den personen att komma. Ja, jag hoppas jag kan bara sätta henne. Och att jag får sova. För jag ska upp tidigt imorgon. Imorgon. Så jag åker med. Bilden. Så jag kommer till skolan. Så jag får ha bild. Och var i bildsalen typ morgon. Ja. Jag säger bara i lång tid på mig. Så hoppas jag får komma in på, i toaletten. För det är någon som har varit där i flera minuter nu. I snart 2 timmar känns som. Ja. Då måste jag avsluta den här videon. Gilla, kommentera på när jag kommenterar min musik. För jag väntar på någon ska komma. Så hörs vi nästa video. Tack för mig. Ha det bra. Hej då.